What's up boys and girls och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra lite trolleritrick. Som sagt. Och vi ska blanda lite här. Så att, ja. Vänta, nu lutar hela kameran. Så, nu ska ni ta ett kort. Se att ni tar det här. Lägger det överst. Ni får kolla på den. Kolla bort nu. Så. Hoppas ni så, annars får ni pausa videon. Eller spola tillbaka. Oj. Så. Och vi kopierar in den i mitten. Så. Där. Så. Ska vi vända. Och hela. Försöker hitta det. Så att. Vad. Oj. Men här är ett kort. Jo, det är det. Om ni inte visste hur jag gjorde så... Försök att lista ut det, för... Jag kommer inte ge ut hur man trollar, men jag kommer göra en ny YouTube-kanal med... trolleritrick bara, där jag lär ut ibland, vissa då. Och sen... Ja. Och så sen... trollar jag ibland. Så. Ja. Men jag har också en till här. Så ni tar den. Kolla på den noggrant. Jag kollar bort. Och så lägger vi in den här någonstans. Ja. Då ska den ploppa upp här. Nej, det var nog inte era kort. Nej, det var inte heller era kort. Men vi lägger dem så här och så vänder på hela kortleken. Då tar vi bort hälften. Ungefär. Och sen... Här någonstans ska det vara ett upp. Vänta. Eller är det bättre att... Här. Och det är nämligen era kort. Såklart. Men, vem vet. Hur man gör. Alltså, vore inte coolt om man skulle kunna vända hela korten. Bara på en rad. Jo, det borde ju det. Jo, det var ju coolt. Nej, kanske inte så coolt. Men jag kan lära ut hur man gör kort. Alltså, såna här. Alltså. Såna korttrick också. Eller hur man gör en ful solfjäder. För min del blir det fult, men... Ni kanske vet hur man gör. Eller typ den här och sen så. Det kan jag typ lära er. Och riffle shuffle. Jag kan lära er. Jo. Det ni då gör. Den här. Du håller så här. Det här greppet. Pekfinger här i mitten någonstans. Långfinger och ringfinger här. Ovanför. Det spelar ingen roll om du håller egentligen här. Det är mitt grepp. Jag brukar hålla lite så här. Stöd vid kanten här. Lillfingret här så länge. Men det ska du ta bort sen när du drar. Så. Du höjer upp den. Och tummen ska du hålla här någonstans.
Men håll den helst i mitten. Och när du drar, då trycker du, alltså med den här, då trycker du ner med den så. Det kommer bli lite så här klumpigt så här och så i början, men sen när du väl är van med det, då kommer det bli så. Och sen för att kunna göra så, det är enkelt. Det finns ett svårare trick som inte jag kan, men man ska kunna vända så här, alltså med fingret, men det kan inte jag. Men det är ju hur du lär dig. Och sen det här. Om man ska inte tappa kortet. Det är så att när man blandar, då kan man göra så. Ja, och hur du gör det. Du måste först lära dig det här. Ta ut den så. Hälften bort. Och sen ska du snurra på de här två fingrarna. Oj, dålig vinkel tyvärr. Vänta. Då ska du snurra på de här två pekfingrarna. Typ, vill visa så här. Du vänder så. Och in i din hand. Så. Men det syns inte när du har kortlek. Snurrar. Lägg hand och på. Så det är vad jag lär dig nu. Och sen riffle shuffle har ni sett kanske. Men jag kan ta det igen. Du kan dela upp hälften ungefär med så. Och sen håller du så. Eller ja, du håller så här. Pekfingret på sidan från dig. Och sen lillfingret mot dig. Alltså den här kan inte mot dig. Den är mot dig. Tummarna här så du kan så. Och de här två, långfingret och ringfingret här. Om ni ser. Mot de yttre kanterna. Och så korten på varann. Sen när du har gjort det, då byter du grepp. Sätter, ja, vänta. Då byter du grepp. Byter du grepp. Böjer så mycket du kan och sen bara släpper. Och det kommer flyga så, men jag är inte bra på att göra så långsamt, men jag försöker igen. Alltså. Och sen böjer, släpp. Så kommer den bara ramla ner. Så. Det var ju allt typ. Men tack för att ni kollade. Så syns vi nästa gång. Hej då.